Det kanske bara snöade en enda dag under vintern 87-88 och det var just den här dagen. Så vaktmästaren var tvungen att skotta trappan upp till teatern, vilket inte hörde till vanligheterna. Det här är en liten film som vi gjorde för att beskriva hur det gick till en kväll på teatern när vi spelade Stinsen brinner. Men eftersom vi bestämde oss för att inte visa den tv-bandade versionen av föreställningen utan gjorde en långfilm av den istället, så blev också den här filmen liggande i arkivet i halvfärdigt skick. Nu har vi färdigställt den och nu så är det nästan 20 år efteråt ska jag försöka vägleda er genom den här kvällen med lite förtydligande kommentarer ur minnet. Här kommer Åby och Bysse, våra två scentekniker som just har börjat duka inför kvällen. Att duka betyder att de placerar ut all rekvisita på sina respektive ställen. Göran Ekstrand, ljudtekniker, startar upp mixerbord och förstärkare och gör sina rutinmässiga kontroller. Rolf Allan, vår scenograf genom alla år, bättrar på bortslitna detaljer med ny färg. Nej! Vad klarar det? Kommentaren utanför bild kommer från Åby som tydligen gjorde något lätt halsbrytande. Det funkar bra med detta. Vad är det vi har? Vetemjöl. Kungsörn och vetemjöl. 1 kilo kommer vi göra åt det, tror du? Samtalet gäller krutröken som kommer i geväret i finalen och som alltså är vetemjöl. Det här är ett pil. Åby trar i linan till statyns tyghölje. Om det är gott vet jag inte, men ett råd har han i alla fall alltid. Det måste göras på ett speciellt sätt för att det ska falla snyggt. Och ljusmästare Mikael Sevholt testar sina lampor. Jaså, ni är här igen. Det var 2 veckor sedan nu. Ja. Vad hade du i den väskan, får jag se? Den? Ja, mjuka djur. Ja. Får jag titta. Åh nej! Det är det bästa jag vet. Åh! Har du med dig då? Och titta! Man ser alltid med till alla. Nej, vad mysigt. Var det där du fick hjälp med på förut? Ja, det fick jag mamma. Åh, vad gott. Mina två döttrar, Karin och Stina, som ska sälja program, kommer till logen tillsammans med Kerstin. Först här som vanligt. Och publiken börjar sakta men säkert infinna sig. Svansar. De ska bli en. Så. Så den andra. Hallå. Hallå, hör mig. Hela. Hon är inte här. Det är på program ner, kassan. Program till kassan. Ja, vi ska nog inte bry oss om det. Jag tror inte det gäller oss. Nej, det gör inte. Så. Börjar jag snurra runt dem så här så. Så det plattas ut så att perukerna sen sitter tajt mot huvudet. Och så kommer då pappa, det vill säga jag. Hallå. Hej, hej. Hej. Här ligger möss. Ja, det är min sockerkaka. Har du bakat sockerkaka? Ja, en sockerkaka. Pappa, kan vi knyta den? Ska jag äta hela? Det är inte alls. Pappa, du får knyta den med. Jag tar med rocken när du ska dagbarnen. God dag, barnen. Flickor i lås. Dagbarnen. Flickor i låsen, ja. Så här har fått slipsarna knutna av far. Far slipsknutaren? Ja. Åh, oh, hej. Nu börjar det bli dags.
tar ju på oss Harrys strumpor. Detta är en man som är, enligt programmet så ska han vara i den medelmåttigaste medelåldern. Han heter Harry Järnfelt. Är en affärsman. Mycket svensk sådan. Han är väl av den typen. Det är den här typiska svensken som går ut och stannar bilar när de kör mot enkelriktat och säger att här får ni inte köra. Så det är en mycket bra svensk man gör, tycker jag. Han ligger mig väldigt nära till hans. Så. Ja. Ja. Bra, ses sen. Ja. Hej då. Hej då. Du känner dig då i publiken? Hepp, inte någon. Här har vi mikrofontejp. Sätter vi här. Ja, rakar man idag redan. Inte... Jaha, börjar med en bröstkaramell. Dagens korta, för det var en kungen. Ja. Förminskar vi huvudet. I storlek 54 eller något. Jag ska göra om mig till... heter det? Byråchef Gerard Wilén. Det behövs inte mycket då, va? Nej, det går på 2 minuter. Det är en slags nidbild av en byråkrat som man åstadkommer genom att smeta in håret med det här gelé. Så att man ser svettig och tärd och besvärad och ansträngd och förtvivlad och förskräckt och otillräcklig ut. Det är min fördom om just den här mannen. Du menar att de ser ut så i allmänhet, alltså? Nej, då, det är bara just den här mannen. Han har ju kommit till en liten klämd situation, kan man säga. I och med att han har burit sig lite illa åt. Det vill jag inte avslöja, men jag ska liksom framgå utseendet och då tar jag till lite sånt här. Så bra det blev. Ja, ja, det är väldigt bra. Han har varit många tyckt. Jag har fått många brev om detta, att det är så bra. Du har så fin peruk, säger han. Ja, det är skojigt med den här peruken du har med alldeles blöt och svettig en liten flint längst upp. Det är pinsamt med att det inte är peruk. Men det är så här det går till. Nu ska jag bli brottare. Det gör man väldigt enkelt på det här viset. Mm. Ja, den är specialsydd. Fanns inga så små. Det var det dummaste jag hört. Fanns det. Föreställning. 15 minuter kvar. Ah. Är det bra i nacken, tror jag? Det är säkert bra. Ja. Det är en mycket fascinerande teknik. De är så bra de här myggorna för att man kan dölja dem så lätt. Men de ekar lite om man har hatt på sig. Har Ivarsson eller Jan Rippe upptäckt. Ja, det är röra. Jan Karlsson tackar för det. Hans föräldrar var ju fel. Jaså? Ja, för en vecka sedan. Var de glada och nöjda? Ja. Ja, det är skönt det då. Hade jag varit bra? De sa inget särskilt om mig. Nej, då. Du har det lite. Så. Jag sitter där och syns knappt, för jag har så fet hår. Har vi på oss Ernst byxor. De är väldigt fina. Siden är invändigt så att jag inte ska få sån klåda på mina lår. Väldigt bra. Föreställning, 5 minuter kvar. God jul alla galenskapare. Vårt 8 blir ett år med nötter i. Och jag är polis. Nu får vi äta karameller, Knut. Nej, nu ska jag ta på mina kläder, ja. Nej, nu ska vi ha en
en fatser så länge sedan. Ska vi förvandlas? Det är lådan. Sören Skärberg som är tågklarerare på denna station. Hasselnöten. Det är pappret som har papper i klockan. Så, då var det dags. Vackrare än någonsin. Nytvättas och klumpas ihop sig. Hade på sig sin fina svenska. Lite lättare kavaj. Och så det svenskaste av allt, en liten keps. Något käckt ser ut ut mönster. Och så en liten annorlunda hållning och så är Harry klar. Ja, det verkar bra. Men den var så gott. Jag vill alltid ha. Kan ni ta en till den här? Och vad de här hette? Fullt påslagna, alla skydd medtagna. Plats på scen, plats på scen. Gott. Programförsäljarna verkar vara klara och publiken är på plats. Kommer alltså Sören Skärberg som arbetar på stationen. Och göra sin entré från godsexpeditionen. Hej så länge. Vad är för tårta idag, Ivarsson? Det får du reda på sen. Ja, det berättar du sen då, ja. Okej, då klart. Kör vi. Perfekt. Bysse går runt och inhämtar klartecken från alla aktörerna innan det är dags att börja. Är du körklar? Ja. Bra. When? Vi fick skälla av hon och tanten på parkeringen där. Att vi får inte parkera där. Nej, men hon sa till mig. Är det någon som inte är klar? Ja, nu skulle hon ringa så att alla skulle få 500 kronors böter som står ut med runt teatern. Är ni klara här inne? En diskret nickning. Det får väl duka. Jan kanske kan tyckas ovanligt avspänd som står och diskuterar parkeringsbekymmer, speciellt med tanke på att han ska inleda föreställningen. Kör vi? Ja. Okej, Ernst. Socker to him. Ett litet kort ögonblick av koncentration och så in. Hallå, hallå! Norrgående tåg från söder med ordinarie ankomsttid 10.11, ordinarie avgångstid 12.13, beräknas inkomma 14.15. För omedelbar avgång 16.17 också, nu sa jag fel här. Hallå, hallå! Va? Har jag telefon? Jaha. Hallå? Nej, jag sa aldrig att du var fet. Jag sa att en ko var smalare. Ja, men det är inte samma sak. Det finns la smala kor. I Indien. Men var inte arg då, jag menar inte så, du är jättesmal. Ja visst, som en gasell nästan. Vi slutar nu. Puss. Puss sa jag. Puss! Norrgående tåg från söder med ord... Ja, tåget är fruktansvärt försenat. Tack.
vackert sjunger den som längtar. Längtan skänker rösten ton. Och var kan man... Här görs Bysse i ordning för att ligga i säcken och ta emot en massa stryk istället för mig. Att jag inte låg där själv tror jag beror på praktiska saker som oro för att hinna klädbyten och sånt. Denna oro var uppenbarligen överdriven, för när vi gästspelade i Stockholm så småningom, då låg jag där själv. Välkomna hit till stationen. Det är jag som är Stins här. Axel Hansson heter jag. Det är så att tåget är försenat. Vi ber hemskt mycket om ursäkt för detta, men vi ska försöka ta hand om er så gott vi kan så länge. Vi har alla gått igenom. Vi har alla gått igenom SJs kärnskola, så det ska vi göra bra. Med sina buffertar och godsexpeditionerna med sina koffertar. Jag kan gå 8 mil till fot och känna mig helt väl till mot var gång jag ser ett tåg med gods, för jag är lite tåg. Per, som har flest klädbyten och hela 7 karaktärer att gestalta, förbereder sitt första byte. Jag ser ett tågbiljett, för jag är lite tågtogen. Min farfar körde växel och min farmor sålde koks. Och pappa rensade rälsen och drack whisky and the rocks. Mitt hjärta står som en pistong och jag tar lyckliga små språng vid varje järnvägsövergång. För jag är lite tågtogen. Behandlar inte folk hur som helst. Ska jag lära mig det?
Vi kan inte ha det sig i samhället. Dessa små glattkäftade farbror som har begärat överallt som inte kan sköta sig. Jag vägrar att acceptera den här behandlingen. Nu ska farbrorna vara tyst och sova på saker som vi talas vid sen. Aldrig livet. Käft. Oj. Mina barn är... Alltså, säger du det? Ja. Ja, barnen blir aldrig vuxna i mammas ögon, eller hur? Ja, det där begriper inte ni karar. Det kallas för modersinstinkt. Jaså? Jag är en mamma som ni läser om i året runt. Jag har fått 11 söner, ja, det är en diger bunt. Nu är de stora och har flytt från hemmets lugna vrå. Men jag förser dem med förnödenheter då och då. Annars så skott i kajr och färd i Bryssel, hattar till och till. Själv hade jag ett byte i den här föreställningen. Det var från byråkraten Wilén till countryfantomen Jerry Kopp. Minkligt han fungerar så att han tar på sig mössan så får man röda ögon. Ska alltså Per bli polis igen som han var från början, och Kerstin ska bli Stinsens fru Mona. Det kom jag som är tjatad på dig. Vad gör du för mig? Jag går på stan och växlar istället då. Hej. Sällskap. Gick bra va? Dräck. Ja. Det lät så. Hon har jättekorsa vinter. Fara bröskra. Nu ska Stinsens fru formas. Hon har väldigt god smak. 100% akrylmö. De kan köra mig på datan. Det var fel, trampa fel där i början på... Eller... Ja, kanske. Vi dansar. Ja, ni går fram där. Då var jag baktakt där innan vi började gå. Jag vet inte om Peter, han hänger nog på det. Axel, vad finns det mer för nissa? Axel, varför svarar inte du i telefon? Axel! Axel! Varför svarar inte du i telefon? Axel! Ja, men varför har du låst in dig? Axel, vad finns det mer för nissa? Varför svarar du inte i telefon? Hur kommer det sig att jag har en bula i huvudet? Är det sant att ni har en man instängd i den där skrubben? Vad kallas... Med ett franskt ord, en kastrerad egyptier som bakar paj. Hur kommer det sig att jag har en bula i huvudet, sa jag? Hur kommer det sig att du är ett hopp överhuvudtaget? Vi kanske ska ta oss en titt i den där skrubben. Åh, oh, nej, det går inte!
bror i morse. Men vi har ju kommit överens om att vi ska älska varandra i både lust och nöda. Ursäkta mig här, men när kommer det här förbannade tåget? Ja just det, när kommer tåget? Om 5 minuter, en timme. Ursäkta oss, vi måste be er utrymma lokalen. Vi ska göra ett gasutsläpp. För att tillfredsställa den halsbrytande handlingen måste till och med orkesterns kapellmästare Charlie Falk hoppa in i en säck. Ingen tidning. Nej, titta. Ge mig den. Det där tror jag inte ett ögonblick på. Ett bud i morse, och då tänkte jag... Det här är inget brev. Det här är konfetti. Ja, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ah! Han är en ås. Lugn, det här är vi poliser experter på. Jaha, ni skulle hämta en säck, eller hur? Ja, men öppna då, det är människa här i. Nu öppnar vi den här säcken. Såg han ut så? Han har förändrats. Vilket trick! Ja, men vad hade ni väntat er? Fången på Alcatraz. Ja, det är fel säck naturligtvis. Här är han! Jag visste det hela tiden. Titta här nu, den här sanningen. Det är ju Charlie. Nej, Maja. Tack för kurset. Följ med allihopa så går vi till stationen och skriver en rapport. Vi är ju på stationen. Ja, polisstationen naturligtvis. Jaså, jag har. Kom, Sören, det gör jag också detta. Sork och ingen sork, så jag reser nu. Hallå boys. Hallå boys. Detta är en avkrok. I avkrokar vår löss. Du lyser på scen, Jan. Ja, det var ett tag sedan sist faktiskt. Men jag kvävde den igår i Rafael var inne. Detta är ett avlopp, så jag i avlopp simmar skit. Jamen, det blev ett bättre. I början på spelsången så var det... Då nös jag i varje föreställning. Ja. I säcken där. Du har valt dig. Ja. Detta är en kasse. I kassar ligger oss. Men om man får nya säckar, för då är det ju ännu mer skräp i dem, så att säga. Ja. Så att byssar är ju svårt att byta säckar efter jul här nu. Ja. Det här är ju svårt att sitta i den nya säcken, för han nös ju när han stoppar ner den. Massor med skräp. Detta är en kruka. I krukor stoppas frö. Jag är inget frö. Aj. Jag är inget frö. Aj. Jag tänkte att när man står uppe i vatten kan man ta nedfart när man går ner där, va? Ja. För du kan få bra tempo i det. Alltså, så att, ju roligare jag blir i min, va? Ju roligare effekt får du på din, va? I bergman, va? Nej, jag går ner för med vattenkannan ner för trapporna. Ja, den med konon och modellen. Ja. Ja, det var ändå bra. Du är rätt tuff, va? Så in i helvete. Oj då, någon annan leksig här inne. Nej då. Och vad var det? Sälen. Den var det vanliga. Jo, han har leksig, men det hör var en galvar. Akta dig jävligt noga för countrymusik.
finns inga som är så lättlurade som de som gillar country. Han var löjligt. Kom inte säga att jag inte varnar dig. Vadå country? Ja, men då... Du är rådde 10 spänn, spring och köp dig en glass. Jag vill inte ha någon glass. Vill du ha en bula till i huvudet? En liten vaniljpinne kan du skulle sitta fint. Vad är det som pågår, Axel? Ingenting. Kom, kom. Sätt dig nu här lugnt och fint. Och blunda. Och så räknar du till 100. Kom, Axel. Vad är det, Axel? Stationen utan förvarning. Det kan vi visst. Oj, nu är du dum, Gerard. Annars blir det bara massa onödig opinion. Den här stationen är välskött, linjen är lönsam. Det spelar ingen roll, den ska läggas ner. Hör ni väl? Läggas ner, läggas ner. Vad håller ni på med? Du pratar alltså inte ens med mig längre. Men gå inte. Är stationen nedlagd? Det är som är fast om. Så har jag det igen. Pastor Bror Ivar Lunne från Pingstkyrkan. Kom igen. Men skjutsarna tar den nu, innan jag äter upp den, innan jag ska in. Det var inte bra. Jaså? Nej, det skulle underlätta om ni trodde på Gud. För vem då? Ja, för oss. Är det för er skulle man ska tro på Gud? Nej. Eller ska man tro på Gud? Ja, men har vi gjort i himlen. Ska ni riva den här stationen så får ni fixa en plats åt mig först. Nej, men det är inte fråga om att riva. Det är frågan om att bygga upp. Ja, men det fattar du själv.
Vad är det som händer? Det är bara mina händer. Mats, det är han som hoppar det. Sören, stoppa honom. Ta det långt till pastor och missa så fort du pratar med rivastationen. Vi får inte göra det, så känns det som att vi klarar inte detta. Jag förstår. Hur går det, Sören? Jag finner mig inte redan längre. Vad ska jag göra, Axel? Ta över här. Nu är det otänkt, pastor. Känsliga personer, vad vill du se åt ett annat håll? För det här kommer att stå ett dyr. Ja, men vad håller ni på med, Axel? Titta där, är han i säcken? Sören, be pastor sjunga. Varför? Låt mig citera vår pastor. Han var alltid gammal och bra. Vi byggde om biografen till matsal och gudstjänstlokal. Det här är ut och rida. Klyv inte plankan med linjen. Du kanske kan hitta. På höga hästar du kanske kan hitta. Nu är mera glatt. Konstaterar du på ena utan plassen innan du ska in? Fast det är Stinsens kläder, så roliga. Är det så det?
Jag visste inte vad som hände. Ja, visst. Så rolig är du. Mm. Du, det blir mycket roligare i mina kläder, vet du. Jag såg att det gick bra på dig i första akten. Då tar jag dem i andra akten. Ja. Så lite på ögonbrynen. Oj, oj. Gott med glass, Jan. Ja, gott. Hur går det nu, Gerard? Går det bra? Hur Gerard, det går bra. När jag är inne skrattar de. Ja. Jaha, jag vet inte. Jag har inte varit hemma på ett. Har du träffat... Mössan? Jag har inte där. Det var inte där mössan. Jag var för liten. Ja, var där nere. Trodde det var där. Så tar vi sen. Så. Det var där. Det är så där. Ja. Det kommer till stationen. Det är som en stinte. Så jag bara, det är ett rån, ett bankrån. Alltså. Vad gör han det? Alltid en känsla av att det är på håret att det fungerar på något sätt. I pausen får även Åby och Bysse byta om eftersom de har varsitt inhopp i andra akter. Det är inte så förroende. Det är mycket popnit och tejp och sånt. Äkta långbenbygg. Hängslen. Hänger vi där? Slips. Hänger vi där? Men du är färdig? Ja. Nej, ja. Nej. Jag ska gå bort med det här bara. Så. Klar för andra akten. Ja, då kör vi! Kan du börja? Alla på plats. Rogers hemmagning. Gratsa. Har de mumlat färdigt nu? Hej då. Thank you.
Fattbart, inte ett spår. Finns det något som talar för att det här tåget kommer någon gång? Jag har ju inte lyssnat. Jag har ett ofattbart vilket möte jag måste komma i tid till. Varför har jag ingen extra uniform? Hörde du det? Om inte jag kommer tid på det mötet så blir det katastrof. Jag ska hälsa på min syster, det är minst lika viktigt. Skulle din syster vara viktigare än min bror? Det har jag inte sagt. Det lät så. Så formas paret Assarsson, Pers femte karaktär och Kerstins fjärde. Mm. Hemgjord. Vill du ha chief executive officer? Ajö. Axel! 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 Jag tänkte åka direkt till brottningen efter jobbet. Går det för dig? Det är rätt bra faktiskt. Så. Nu ska vi se. Nu är jag färdig. Kan vi inte jobba lite? Ja, jag har! Jag har! Jag leder. Kom, ser du jag från dina kläder? Hör inte jag då? I skogen ett år. Ja.
Sören! Jag känner mig fånig! Gå upp och leta fram någonting bland de kvarglömda kläderna då. Hittar du inget kan du ta Gerards kläder. Jag ska hämta dem i skrubben här. Liten kär vän som blev glad om du fick löneförhöjning. Mitt kärleksliv är helt okej. Hon är väl inte världens tjej, men hon är helt okej för mig. Hon ligger lågt och sköter sig. Hon har väl ingen särskild smak. Så, kan jag ta en kopp kaffe? Hon följer med mig vart jag går. Jack. Svänger Jack. I'm in love with Master Car. That's it. Thank you and good night. Okej, detta är drönhänden över huvudet. Här är jag. Kolla mig schack. Jag kollar mig schack. Har du sett det någonstans? Spring ut och sätt. Sätt på någon av denna så du ser! Och det ska vi ha, ja! Håll dem i schack, ja! Håll dem i schack! Inga tricks nu! Okej, detta är ett rån, händerna över huvudet. Vadå rån? Kom igen, Axel! Vem är det som ropar? Okej, detta är ett rån, händerna över huvudet. Jag har inte rött på detta, men det är en skrämde station! Ta av det där tramset nu! Bra! Om vi säger så, kom nu ut. Vi ska inte försöka en gång till då. Lägg av nu, Göte! Fabio, du är sång- och dansman då. Steppa lite. Jag har en käpp som hänger här. Vad tyckte du, Jan? Det passar som var... Lysande, ja. När som livet ger dig svåra läxor, när som mattan rycks undan din fot. Och så har även Peter och Jan ett byte till konstnären Sven Sidney och hans assistent Rafael. Det blir bra. Det är Sven Sidney. Byggt och fint. Oj, får jag skärpa mig lite. Och i bakgrunden gör sig Per klar för att naken gestalta sin sjunde och sista karaktär, Sven Sidneys staty. Så är det morfars gamla skjorta.
Jag har slipade glasögon. Morfars gamla väst. Och Björns gamla växter. Så roliga är vi inte, rapade jag. Nej, men jag tänkte för mig att stå och bli följa. Som en liten blomma. Rafael! Rafael, nu är det dags att hämta Rudolf. Jag vill få ut dem. Jag ställer mig bakom här idag. När ni ser mitt verk kommer ni vara glada för att det kommer 2 år för sent. Sven Sidneys stora konstverk. Den evige tågresenären. Och så förbereder jag mig för min sista entré. Byråkraten Villén kommer körande tåget som visserligen bara går en knapp meter och som skjuts fram av Bysse och Åby, men ändå åstadkommer en anmärkningsvärd scenisk effekt. Låt oss släcka ner, låt oss alla gå, inga tåg ska mer komma hit ändå. Skriv en inskription, onödig station, onödig station, onödig station. Jag är ledsen, men fick inte så stor hjälp av Rafa. Jag ska bli polis för 3:e gången. Jag har bara gjort ett litet kort mellan. Jag ska gå tillbaka till det hjärntvätt igen. Egentligen var det dumt att ha en sån här fluga. Jag kan lika gärna skaffa en som bara snodd. Jag hade tänkt på det många gånger. Står där och knyter den så onödigt. Så. Halva vatten. Hör du den? Vänta lite. Känner du igen den här? Den lilla halva hatten. Jo. Jag har också en sån här halv portfölj. Va? Nej men, en sån där har ju jag också. Släpp in oss. Inväntar sista entrén. En halv hatt visar ju ingenting. Jo, då det gör han. Ja, jag vill inte. Jo. Nej, gå hem med dig igen. Nej, aldrig. Nej, tåget är för stinsen, och slottet är för prinsen, och kameran är för linsen, och kroppen är för jeansen. Så när stinsen anar Luke, tänds i
hjärtat en glöd. De tre brandsoldaterna är Åby och Bysse och en av vaktmästarna på den tiden, Lennart Englund. Det gällde att komma in och ut med brandseglet så fort som möjligt. Rekordet var 11,5 sekund. Anders hade uppdraget att känna av publikreaktionerna i applådtacket och skulle ropa till orkestern, den korta eller den långa, beroende på hur bra det hade gått. Detta syftade på applådmusikens längd. Den korta ropade han om det gått bra och den långa om det hade gått lite sämre, för då nöjde vi oss med bara den. Den korta spelades däremot flera gånger. Jag tycker att man skojar helst. Vad ska vi skriva då? Grilla på flöjten! Vad ska vi skriva? Vi tar oss en som händer för att veckan är över. Spektra då. Tack för det. Hej. Tack för denna vecka. Hej gubbe. Hej. Så där. Hej då. Hej då. Hej då. Ses vi pojkarna. Hej då. Hej då, Lorsen. Vi syns på tisdag. Hallå! Hej då. Ja, så här kunde det gå till en lördag i januari 1988 på Lorensbergsteatern i Göteborg. Stinsen brinner spelades och vi var alla nästan 20 år yngre.